Thank God. Hey. Start höger 5 till vänster 5. Ja. Tack. Tjugo till start. Ja men. Kom igen. Kom igen. Ja. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör. Start höger 5 till vänster 5. 60. Krön 40. Vänster 5. 150. Vänster 5. 150. Höger 3 i vänster 6 över krön. Höger 3 vänster 6 över krön. Vänster 6 här och så höger 6. 60. Kort höger 6 över krön till uppe vänster 1. 80. Höger 3 över krön 30. Höger 4 60. Vänster 4 40. Vänster 3 förbi vägskäl. Nyper smalt. Nyper smalt 50. Krön 80. Håll oss på vägen här. Vänster 4 150. Höger 4 nyper något över krön 120. Nyper här 120. Höger 6 250. Pass upp krön omgående höger 3. Höger 3 till vänster 4. 120. Vänster 4 500. Och här efter kommer varningen då. 500. Varning. Krön 50. Fartdämpare. Håll vänster. Håll vänster här framme. Fartdämpare. Vänster 5, höger 6, förbi hus 50, och sen kommer vänster 1. Tjejer kör aldrig. Ja, men det är superroligt.
Ja, nu laddar vi på där. Fastnar vi in det här? Ja, du får nog följa med. Tack. Ja, det här är farligt. Tackar. Ja.